Hej och välkomna till del 23 av Annikas uppväxt. Och här står Annika och försöker få Vidde desperat att gilla henne igen. Hon är ju lite sur på henne. Annika vet ingenting om den här Vidde. Däremot är Annika väldigt trött. Och klockan är 3 på eftermiddagen. Hur blev klockan 3 på eftermiddagen? Vi har liksom gått upp, ätit frukost, gjort läxorna. Gick ut och pratade med en snubbe som jag hoppas inte gick in här. I hope. Nope. Vi har inte bjudit hem någon. Han gick härifrån. Okej. Jaha, ja men då får hon väl gå och kissa och sen ta en tupplur då. Vi får se om det händer någonting sen. Jag menar, det är lördag så borde inte någon vilja åka iväg någonstans. Eller så. Och igår så var det fredag. Och Annika var ute lite sent. Fast inte så fruktansvärt sent tyckte inte jag då. Men hon kom hem ganska skapligt för att vara sånt. Vidde ska gå och jobba tydligen. Vilket betyder att idag är en vanlig dag. Läggdags är klockan 10. Vi måste vara hemma klockan 7. Ja, Vidde ska snart gå och jobba. Då kan vi smita iväg. För när Vidde är på jobbet... Jag hoppas Vidde går till jobbet. Hon är så här sur och grejs. Om inte Vidde går till jobbet så får vi inte smita iväg. Åh, så mycket problem. Tycker ni inte? Ja, men ta en tupplur någonstans då. Näpp. Så där då är Vidde iväg på jobbet. Så då tar Annika och åker någonstans. Nu ska vi se. Vidde har varit här och hälsat på den märkliga familjen Rocka. Men hon har inte varit här hos de andra. Vi vet ju att inga av hennes syskon bor här, men det vet ju inte Annika. Så vi får slumpa. 1, 2, 3. Okej, 2 blev det. Så vi, vad sa jag? Inte dit. Okej, 2. Här bor herr... Alltså, jag gillar inte att folk står på trottoaren när man kommer dit. För det säger... Alltså, varför skulle jag då behöva knacka på? Men det behöver vi. Grejen är att vi har inte så mycket tid på oss. Och jag vill att Annika ska åka iväg så mycket som möjligt. Fast så här, vi kommer ju inte hinna ut i alla fall. Så, vi gör så här. Vi hälsar på de här. Okej, hon känner ju redan honom. Hälsa på dem. Regeln är väl att man måste hälsa på alla som bor där och knacka på dörren. Sen får man åka någonstans. Okej. Vi kan sköta om deras trädgård lite. Kanske vi går upp lite i level. Kanske vi kan tjäna lite pengar. Sådana saker som Vidde tycker om. Men vi får verkligen skynda oss. För det är snart att man måste vara hemma i alla fall. Ah, det är hopplöst. Vi hinner ingenting. Tiden går så fort i det här spelet. Alltså det är lite nostalgitripp. Det roliga... Åh, just det. Titta. Pico och Lisa. Åh, vilka gamla bilder. Och där är ju Louise och hennes man som flyttade in där. Sen. Ska vi se. Okej. Håll på du med trädgården tills jag säger att du ska åka hem. Nu tittar jag bara på klockan, så om det händer något intressant på skärmen får ni se till. Så, 5 minuter till godo, så där, det blir jättebra. Jag har tänkt på att jag inte har sagt någonting om varför de olika familjerna tar in fosterbarn, men det skulle kunna vara så att kommunen säger att alla måste ta emot fosterbarn när kommunen säger när det finns ett behov, till exempel. Eller så är det så att alla helt enkelt har hjärterum. Finns det hjärterum så finns det hjärterum, som man brukar säga. Alltså, var inte Monica precis här för typ
förut också. Lite spännande. Jag gillar hur fort det går att resa. Å andra sidan så var vi bara över gatan. Så, ooh, things. Det skulle vi kunna göra. Vi springer runt här lite och försöka hitta lite grejer helt enkelt. Det finns ju en del saker att hämta här. Klockan är 7 och snygg hatt, George. Verkligen. Någon skulle ju kunna få göra middag. Var finns det ingenstans? Trashcan, det måste vi ha. Jag kan ju säga så här att Annika kan ju hjälpa till med disken. Faktiskt. Vilken konstig... När sopbilen kommer här och ska ta tag i den. Är det här handtaget den hakar tag i då, eller? Eller är det här handtaget? Ja, i Sverige brukar det ju vara på den här sidan. Där gångjärnen sitter. Anyways. Ja, han får ju fortsätta bada. Så får Annika göra klart det här. Det ringer hela tiden. Hej Patrik, it's me, Hanna. Do you want to go out on a date? Det kanske han vill. Men kan jag gå därifrån då? maybe, antagligen inte. Så vi får säga nej tack. Tack, men nej tack. Men då kan vi ju göra så här att som kompensation får han bjuda in henne istället. Oj, vad de var kära. Så, nu är Annika så där trött också. Det är för jävligt. Oj, vad är klockan? Jag är så här. Magdalena, vad gör du här? Du får inte vara här. No. Suck. Aha. Då var det ju skitsamma vad vi gör då. Då kan Annika lika gärna spara grejerna som hon har plockat upp. Whatever. Gud, så irriterande. Ja, om Magdalena ändå är här så kan vi försöka smooth things over från förut. Gud, så irriterande. För eventuella nytillkomna tittare så blev jag alltså upprörd nu för att visserligen så är det bra för Annika att få prata med sin syster så att de inte tappar sin relation och sådär. Men att Magdalena är här betyder att när Magdalena går härifrån så kommer de ringa... Vad händer nu? Så kommer de ringa och säga att Magdalena vet var Annika bor. Ni behöver flytta på Annika. Vem är det som ringer? Varför kommer inte hans bild fram? Men han ringer i alla fall vem det... Jag tror att det var Jesus. Där är han, ja. Hej Jesus! I hear there's a great party going on down at the nightclub right now. Wanna check it out? Ja, nu är det så här att... Magdalena är redan där, okej. Så det har skett sig. Men vi hann inte prata med henne för att Annika är alkoholist och Annika-regeln säger att Annika måste tacka ja till alla fester som erbjuds. Och vara där minst 2 timmar. Vilket röj det är på det här stället. Verkligen. Ja, okej. Men Jesus är ju också ett tyskon. Vi lär ju vilja hålla oss väl med honom. Hej och hå. Hej Jesus. Okej. Okay. Och vi kan ta ett kort tillsammans. Take photo with Jesus. Så hur har du dig Jesus? Jag undrar om Jesus är medveten vad hans fru har gjort. Är han det, tro? Jag skulle ju inte tro det, för alltså seriöst. Jag tror inte att... Alltså Jesus är ju one of the good guys. Han skulle aldrig tillåta att en sån sak hände. Jag menar, hallå, det var hans bror som... Som dog på grund av hans fru och på grund av hans syster, Magdalena.
Exakt, om Jesus visste det, då skulle han nog bli rasande, skulle jag tro. Jag tror inte Annika vill berätta för Jesus, för jag menar, han skulle också bli väldigt ledsen. Ja, just det, Annika var ju så trött. Och jag tänker högaktningsfullt stanna hur länge jag vill här. Complain about parents. Ja, det kan du jättegärna göra. Din far är en odåga. Och din mor har du inte ens sett på länge. Allt Annika vet, just det. Annika vet att, vem är det där? Amanda Sundin, titta, mormor kommer gående. Vad trevligt. Annika vet att Julia rymde från det här mentalhemmet. Heter det mentalhem? Det kan ni inte göra. Men hon rymde därifrån i alla fall. Och bodde hos Monica. Men det var väldigt länge sedan som Annika var där. Det var när hon var en liten flicka. Så att vi vet inte var Julia befinner sig nu. Kason. Friendly introduction. Just det, vi skulle prata med mormor. Hej mormor. Det är ju väldigt trevligt att mormor fortfarande är kvar i spelet, tycker jag. Jag hoppas hon får vara kvar länge så att det inte blir någon bugg eller något sånt där som gör att hon stas bort. Men let's get this party started. Hallå. Kan vi lägga till? Kan man göra det? Actions. Add to group. Jag tror det är lite konstigt att vilja ha sin döda mormor med i en utegrupp, men varför inte? Nu kan vi ta dance together. Oh, vem är det här? Vilken svassig gång han hade. Ja. Härligt att kunna drömma sig bort på dansgolvet när allting är åt skogen. Annika kommer få flytta igen. Ja, och så går det väl i och för sig när man har en bra relation med sina syskon. Så är det ju lätt hänt att de hittar den. De letar ju också efter sina syskon. Så konstigt är det ju inte egentligen. Men Annika, ja, du får väl ta en tupplur då. Varför inte? Vem har sagt att man inte ska kunna ta en tupplur på diskot liksom? Så, jag tror att Annika är lite nyfiken. Alltså hon är ju inte intresserad av... I och för sig, vi kan ju bara försöka följa hennes önskningar. Hon vill ju ha mera i karisma där. Eller ja, det här är inte en önskning utan det här är mer som en livsdröm. Oj, vad mycket poäng hon hade. Kan vi skaffa någonting? Build extra skill at night. Jag undrar fortfarande om man köper båda de här. Får man båda och då eller? Finns det någonting vi borde spara till? Speed reader. I och för sig. Om vi har speed reader så kanske vi kan... om man har den, får man skills snabbare då från böcker? Det undrar jag. Färdigheter kanske det heter. Och den där är ju trevlig för sig. Fast vad ska vi... Jag vet inte om den gynnar den här utmaningen speciellt. Det här är ju också trevligt ifall man vill ha många beundrare. Men jag tror vi gör så här. Vi tar den där så länge. Så. Där kom Vidde hem. Jag tror att... Oj. Nej, vi bryr oss inte. Just det, allting är ändå åt skogen. Så är det. Jag tror att egentligen så kommer Annika få så mycket själv, men jag tror att ingen bryr sig om att faktiskt genomföra det eftersom de ändå... De har säkert redan ringt och sagt att Annika måste förflyttas. Det är bara det att Annika inte är hemma. Jag har faktiskt övervägt ifall Annika borde ledsna på det här och köra någon form av teen runaway challenge istället, men tycker ni det? För att det blir inte en hel i så fall. Det blir ju bara från och med nu. Eller från och med när hon väl drar. Till som blir vuxen. Eller tycker ni att vi ska köra färdigt den här utmaningen. Liksom från början till slut. För jag är lite så här. Jag är inte så bra på att färdigställa utmaningar. Och jag tänkte att den här kanske jag borde klara av. För det är ju trots allt bara tills hon blir vuxen. Det är inte ens. Jag menar. Såna här.
Legacy Challenge och 100 bebisar utmaningar är ju i flera generationer. Det här är ju bara, det här är inte ens en hel generation, det är bara en barndom och ett tonår. Men ni kan ju skriva i kommentarerna om ni ändå tycker att vi borde köra ett Teen Runaway, för att Annika mår ju inte bra. Alltså det går ju inte så bra för henne. Så att ni får säga vad ni tycker helt enkelt. Okej. Okay. Vi gör så här helt enkelt. Så här gör vi. Vi avslutar den här delen här. Och tills nästa gång så får ni skriva i kommentarerna om vi ska fortsätta utmaningen hos nästa familj. Eller om ni tycker att Annika rymmer nu. Det räcker nu. Vad tycker ni? Och sen så får ni ha det så bra så länge. Och jag hoppas att när den här delen kommit ut så har ni spelat The Sims, äta ute en lång stund. Vi ses nästa gång. Ha det så bra så länge. Hej då!